1410. Den 1 januari 2009 var folkmängden i Stockholms län 1 miljon, skriver vi här kanske. Stockholm. 1 891 263. Och samtidigt i Gotland. Då är det 55 700 stycken då, personer om man säger så. Avrunda folkmängden till 10 000-tal. Så har vi adar. 10 000-tal, då pratar vi om det här, som är vår avrundningssiffra. Så har vi Stockholm. Så har vi 1 miljon. 10 000-tal. 890 000. Tiotusental. Vi har bidar. Vi har Gotland också. Tiotusental. Den här. Så har vi till höger är det 5. Så får vi Gotland blir det 60 000. Invånare, personer. Vi tittar på B. Ser vi, skriv folkmängderna i miljoner avrunda till 2 decimaler. Så vi ska avrunda till 2 decimaler. I miljoner, så 1 891 263. Om vi gör det till miljon så kan vi dividera det med miljon. Det är 6 nollor, så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det är 1,891263. Men vi skulle avrunda till 2 decimaler. Så vår avrundningssiffra är 9. Och till höger är 1. Så vårt svar måste vara 1,89. Miljoner invånare då. Ska vi titta på Gotland? Vi har 55 700. Om vi dividerar det med 1 miljon igen. Är också, menar det jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 0,055700. Eller bara 7 då. Så skulle vi omvandla den eller avrunda den till 2 decimaler. Så det här är vår avrundningssiffra. Så har vi till höger är det 5, så blir det 0,06 miljoner personer eller stycken eller invånare. I er bok så har de skrivit 56 000 här. Jag tycker att det är fel. Ni får strida det. Därför att jag tror de har tagit 1000-tal. De har tagit 1000-tal, det är rätt. Men om det är 10 000-tal, det är det här 60 000 som är rätt. För Stockholm det är ingen betydelse. Därför att om det här är 1000-tal de har gjort, då pratar man exakt samma. Även om det är 10 000-tal. Om jag tittar här nu, då har vi frågan är avrunda folkmängderna till 10 000-tal, inte 1000-tal. Så det blir olika svar, jag och facit. Men jag tycker min är korrekt.